Oxygen. Det var ju nu! Hej och välkommen till ännu ett avsnitt av Subnautica. Vi har precis fått ett radiosamtal och vi tydligen har vi precis fått ett till. Så vi lyssnar på det också. This is life pod 6. I have a passenger on board. Coordinates attached. Okay. We landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. Six out. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. Det lät inte så skoj. Men vart är det då? Var det inget? Seek fluid intake. Men ja, jag vet att jag behöver det. Transmission is read and recorded. Jaha. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. Jaha, men då behöver vi vatten. Dig behövde jag. Dig behöver jag. En till sån där fisk. Fisk. Vad är du då? Ja! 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 Wee! Den fin! Du kan få den. Skit i då! Titan, tack! Men smörjmedel har jag, det vet jag att jag har. Det är 1000 på att jag har nu, så. Då har vi smörjmedel. Sen behövde vi energicell. Hur gör jag det då? Två batterier och silikon. Två batterier. Hur gör jag batterier då? Men koppar borde jag ha mycket av. Två där. Sen svamp. Och så ett till batteri. Men jag hade väl ett på mig. Men det ligger ju någon av de där väskorna. Det där. Det där. Inte där. Då är den i den här. Nähe. Jag har ju inte använt upp den. Laga lite mat. Så, och så mums. Vital signs stabilizing. Men vad lite vatten man får. Men vad behöver det för batterier då? Svamp bara, ja men då är det ju ingen fara. Svampar finns ju överallt. Här bland annat. Så. Du behöver inte hoppa på mig. Jag har inte gjort det något men jag stoppar kniven i dig. Där. Batteri. Det blir bra. Kan jag crafta den nu? Ja, just det. Energicell. Silikon, men det har jag. Där. Så.
Och sen så var det sista jag behövde nu då. Det var en titantacka. Men jag borde kunna ha, jag borde ha mycket titan. Ja. Där, där. Där, där. Där, så. Tio stycken. Men jag har ju en här ute så det är jättemycket. Ja, jag kan ta de här. De som jag kom ihåg att jag hade nu. Där, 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 där. Där, så. Hoppas jag bara behövde en titantacka, för annars blir det lite segt. Jag tror, jag tror faktiskt att jag bara behövde en. Smörjmedel, men det hade jag ju. Men tog jag inte ut? Ja, just det, jag tog ut den igen. Nice! Då har jag gjort det. Vehicle Bane. Så. Men jag kan säkert inte... Nej, just det. Där, där, där. Men jag kan nog inte tillverka någonting än. Nej, jag behöver mer delar. Men det där borta. Ja, men vi ska se. Jag behöver lite, känner att jag behöver lite mer vatten. Innan jag sticker iväg och börjar leta lite mer grejer. Men då behöver jag sån här blåsfisk. Om inte minst fel så tror jag att man kan... Man kan göra någon... What? Där var du. Där har vi redan varit, tror jag. Har någonting här. Där! Beacon! Nu är jag klar. Nej. Ja, den där är bra. Då kan jag sätta ut. Om det är någon ny grej någonstans. Ett ställe. Som jag kan skriva sen vad det är för någonting. Så blir det livet enklare. Ja. Ja. Nice. Blueprint acquired. Jag vet nu, gud, jag vill dit bort, men jag vill hitta Seamoth. Oh, det är du, försvinn. Hur nära du var mig. 30 seconds. Du var lite närgången nu. Där var det något. Vänta luft. Nu är jag väldigt nära den där, känner jag. Nu är det bara Seaglide. Tråkigt. Sluta följa efter mig. Ja, ta med den där åk. Kynna ifrån. Ja, vad fan ska man här till då? Vad ska jag med dig till? Jag behöver ingen jävla kaffeautomat eller vad det här är. Sample analyzer. Nej, det behöver jag inte. Seaglide. Det var ju jättemycket. Vending machine! Den ju inte. Nej, men Seaglide. Jag vill inte ha Seaglide. Jag vill ha Seamoth. Truck. Okej. Okay. Makes a lot of sense. Nope. Ger ingenting mer här.
vilket tråkigt ställe. Vi sticker tillbaka, för jag gillar inte att vara så där nära Aurora. Jag är rädd att det kommer något att en stora stycke av vargen kommer att äta upp mig. En sån här kan jag ta med, brukar jag göra vatten. Lightpod 19. The captain is gone. Okay. I have assumed command. The last thing the captain did was give me coordinates for dry land. We regroup 1.5 kilometers southwest of the crash site. Stay together and good luck. This message will now repeat. Rendezvous coordinates corrupted. Transmission origin coordinates downloaded. Signal location uploaded to PDA. Det är långt bort. Så kommer jag på att det är ju inte det där vi behöver. Jag behöver sådana korallgrejer. Sån här behöver jag. Då har jag på femman helt plötsligt. Där. Där. Nu ska vi tillverka vatten. Vatten. Blekningsmedel? Nej, men det... Det var ju fel. Det är ju inte sånt där jag behöver. Det är någon sån här annan grej. Var är den då? Det är inte den. Vad var det nu? Korall. Sån här. Eller? Ja, här. Bleach is an essential chemical used for cleaning wounds and purifying water. För att rengöra sår alltså. Vatten, planeten är full av vatten. Vatten. Och jag är sugen på vatten. Okej, men nu så borde jag ju. Så jag är fortfarande törstig nu, då blir jag arg. Så, nu vill jag inte höra att Seek fluide. Den kan jag vara utanför. Vatten kan jag med mig, den kan jag med mig. Mat kan jag kanske fixa där nu när vi ska iväg någonstans. Där kan vi toppa. Så. Nu då, nu ska vi väga ut på äventyr. Nu ska vi bort till dig. Kanske inte hela vägen, vi får se. Men jag vill hitta Seamoth. Så fort jag får en sån så... En sjögli, eller en sån här, ja, den heter Seamoth på engelska, blir ju. Kommer jag ihåg.
Okay. Nope. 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 Screw that shit. Jag tycker inte åka dit. Här har inte varit. Eller? Vad är det? Är de där? New blueprint acquired. Jo, men här är ju sånt här ställe jag behöver laserskärare. Men jag måste ju först låsa upp den. Men vart finns det en laserskärare? Åh, oh, nej, jag behöver en till. Åh, oh, det där är ju sån där havsmal. Metallskrot. Mitt uppe i skrotum. Rotum ska... 30 seconds. Kan man inte konkurrera ut? Nu är jag på att dö. Men... Ja, jag dricker jättemycket kaffe. Oj. Hopp. Okej. Okay. Att vara så här djupt ner. Värmeverk. Jag behöver luft. Så då gör jag helt enkelt så här. Nej. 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 Oh my god. Jag har ingen batteri. Nu kan jag göra så här. Så. Hörde du? 30 seconds. Det var ju nu! Tja! Där borde det finnas grejer. Men nu ska vi se, nu ska jag först hit. Nu ska jag vara lite smart där också. Jag har ju den där bland annat. Så då den där behöver jag ju inte någon batteri till just nu. Den behöver jag till. Så då stoppar vi in den där. Och sen... Fört. Och så dyker vi. Nu ska vi ner hela vägen dit ner. Hoppas det är någonting värt här nere nu då. Det är ju skitlångt ner ju för fan. Ingen sjö och djur här i alla fall. Det var lite halvskönt i alla fall. Men det skulle vara väldigt enkelt med en Seamoth, för då kan jag åka hit ner och få luft via den. Men... inte konstigt det tog så lång tid hit ner. Oh my god, vad gjorde
Hi. Oh, nice. Nice. Där var hålet. Vart är det då? Hörru. Grejen. Signal där. Location uploaded to PDA. Oh. Integrating new PDA data. Rendezvous. Ja, men det blir, det här blir nice. Är det under ön? Ja, det är det ju. Men så fick jag en death stress call nu då. Fan, man skulle inte ta mål här någonstans. Hallå? Data. Nu känner jag att jag vill spara. Picking up multiple energy signatures on the island's surface. Rosa hatt. Med den. Man äter den. Nipp. Nej, ja tack. Då gör jag ju så här på en gång nu. Mums, mums, mums. Så, nu har vi fullt. Då var det ingen fara att vara här uppe. Det är något där. Dit upp ska jag. Det har jag bestämt mig för. Dit upp ska vi. Det här då. Jaffa-kopp. Mer än någonting med den då? Det lät tråkigt. Och där, det här var ju grejer och explora såg jag. Fan, det här stället är fan stort alltså. Det finns en negativ sak med det, och det är det att det är dåligt att från kapseln att man inte kan se den här ön. Det tycker jag är lite halvdåligt, om jag ska vara riktigt ärlig. Översvämningsskyddsdörr kan vara nice att lära sig till min habitat. Vatten. Det roliga är att jag kör på svenska bara för att jag vet om att om min kusin hade vetat att jag kör på svenska så hade det varit lite, ja, men varför kör du på svenska för? Och det gör jag på grund av att jävlas. Skamma grejer. Jaha, är det hela den här grejen jag står i jag skannar nu? Okej. Observatorium. Near blueprint acquired. Nom. Huh? Nom. Nice. Return from the deep. PDA data. Det lät ju lite harvläskigt. Strålkastare. Ja, där var det. Är det någonting mer här? Är det mer här? Wow! Nej. Då springer vi till nästa ställe.
parkour. Som är så himla inne. Oj. Mindre smart. Där. Hopp. Skutt. Och hopp. Nej. Uff. Hopp. Vad är det? Ska jag gå då? Hitåt kanske. Hallå. Rosa hatt. Törn rosa min hatt. Vad är det här då? Speckled Rattler. Det då? Går den äta? Nej, då skiter jag i den. Det är hitåt. Ja! Kommer rätt direkt. Marmormelon, det lät ju väldigt mjukt och gott. Kinesisk potatis. Går det nu att äta? Ah, nom, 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 nom. Melonen då? Ah, nom, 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 nom. Den ska vi äta. Mer då? Oj! Please come to the front desk. Integrating new PDA data. New PDA data. Desk. New blueprint acquired. New blueprint acquired. Finns det ingenting mer här? Tjackar. Nom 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 nom. Vad dum jag är. Fel att jag sparar den där till om jag ska iväg någon annanstans nu sen. Mm. Får någon ställa ner det va? Där nere. Jäklar vad högt det var. Går du ner här? Går du ner här? Som en äkta parkourare. Spara. Går det här? Lugnt och försiktigt. Jätteverkligt att man kan gå ner för en vägg så här. Jätteverkligt. Det är så verkligt så. Wow! Vad är ni för äckliga satar? Jag litar inte på er. Universalrum. Äger ni ett sånt eller? Jag sitter i ett sånt just nu. Ett universalrum. Wow! Cave crawler. Jag litar inte på dig, säger hej, hej, hej. Ja, men jag hör du! Försvinn härifrån! Höj, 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 höj! En kniv och tvingar mig inte att använda den. Vad är det där då? Okej. Integrating new PDA data. Nej, det såg ju nästan lite viktigt ut. Men jag litar inte på er. För fem jäkla öre. Det är inte sån där grej. Det blir riktigt FPS-spelare plötsligt. Rör, rör, rör. Dö. Modell! Jag får gås ut för att jag tycker det är så äckligt. Dö! Det är inte kvar någonstans, det vet jag. Vart är du ditt äckliga lilla kioskmongo?
Han har ett gevär. Det var bra. Wall planter. Seaside living with an... Okay. Batteri! Det tar jag ju hemskt gärna upp. Nom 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 nom. En till grej. Nu var det grejer här. Vad är det här då? Åh! Det är ju någonting nytt. Ultras... Vad är det för något? Ultra. Ultra. Vart är det då? Där. Nice! Lithium. Lithium? Vart får jag ta på det då? Det lär ju vara jättelångt bort. Det är nästan lite läskigt. Är det någonting mer här då? Skäga! Känns som att jag har glömt någonting någonstans, men det tror jag faktiskt. Oj. Det tror jag inte att jag har. Jag tror inte jag faktiskt att jag inte att jag har. Så det är frågan om vi ska ta och bege oss hemåt igen. Nej, vi beger oss hemåt. Dyker vi? Plums. Men kanske finns någon lithium eller någonting här nere när ändå är här. För om det finns lithium här, vi kan få en high capacity tank, då kommer det här bli jättebra. Om det skulle gå. Ballonger. Ruby. Ruby. Det känns som att det är lite mer late game grejer. Vad är du då? Membrane. Verk. New blueprint acquired. Bly. Par. Det behöver lithium. Finns inte lithium här. Letar jag förgäves kanske. Lärde jag med den här? Ja, det gjorde jag. Då får man sådana där istället alltså. Nu har en massa silver. Det känns nice. Lite för reckless. Kom igen. Kom igen. Du inte. Du inte. Oh, nice. Ja. Det här är sånt som jag... Alltså, det här är en liten fobi som jag har. Alltså, att bara titta neråt så här och du ser ingenting. Det är en av mina fobier. Men om man frågar så här, vad är du mest rädd för?
Om vi tänker dig i den här situationen. Är du mer, när du inte ser botten så här. Är du mer rädd för att om du tittar så här så ser du inte om någonting skulle komma? Eller är du mer rädd om du skulle vara nere i vattnet och inte veta om du har någonting bakom dig? I och för sig så skulle båda två kunna hända. Men jag är nog lite halvrädd så här och titta ner. För det är... Nej. Ryser. Så jag tänker på det. Då vill jag sätta upp det där medan det ger någonting. Jag kommer nog inte behöva det. Nu ändå är här i närheten kan vi gå om det finns någon Seamoth. Grejer. Det finns någon crash site. Som de sa. Nu blev det väldigt tyst. Det var ett berg. Jag trodde det där var någon sorts monster. Det såg ut som det först. Det här då. Det är guld. Åh, här. Oh, här är det något. Vad är det? Nej, men det har jag ju redan. Det där vill jag inte ha. Det behöver jag inte. Bly. Lite bly. Koppar. Nu är det koppar. Men, ja, det var med ruby. Det är ju helt fint. Finns det ingen lithium? Det vore väldigt kul att få hitta det redan nu. 30 seconds. Där var det varmt. Där var det väldigt varmt. Nu var jag så här reckless igen. Oxygen. Nej, jag kommer dö. Eller så gör jag inte det. Lucky! Nej, nu ska vi se där. Skrot. Jag vet att klockan är 6. Där var en sån. Det behöver jag inte. Det är cutter! En cutter! Lasercutter! Där. Nu ska vi se. Vad mer behöver vi? Egentligen behöver jag väl ingenting. Jag ska väl egentligen tillbaka. Men det vore väldigt fint att hitta lithium. Bara för att jag kan crafta den där. Ja, nu hade jag ändå fullt så nu skiter jag i det. Min crash site här någonstans. Bara för att jag pratar om det. Eller var det där? Ja! Den sista! Nu kommer det. Nu är det värt att sticka tillbaka. Seaglide. Sjöglidaren. Vulkan. Tjena mors, vad är du? Du är säkert varm och gosig. Och här var det också något ställe som jag kan kapa mig in igenom. Laserkål. Kåtar är jag på att säga. Nej, det var det inte. Nu ska jag försöka hitta vägbeskrivning eller riktning. Det är mot det skeppet i det bakom där. Okej. Nu ska jag försöka bygga både en Seamoth och en lasergrej. Och så ska vi lyssna på radiosamtalet. Så ska vi se.
och så måste bygga, måste jag byta batteri. Måste jag. Ska vi se. Men gud, du blir törstig snabbt. Hoaligen. Aurora, this is Sunbeam again. We just picked up a massive debris field at your location. I didn't know how bad, how many of you. Like, I didn't know. We're now en route to your location. We're gonna bring you home. Sunbeam out. What else can I say? Jag vill säga att jag tänker lite en skull. Nu tar jag kort på den här. Sen ser jag vad jag behöver. Istället för att jag behöver åka tillbaka hit hela tiden och titta. Ja, då ska vi se. Jag behövde glas. Två glas behövde jag. Då har vi fixat det. Så behöver jag en titantacka. Då behöver jag tre titan till. Det borde jag väl ha i den här. En, två, tre. Nej, hade jag fullt då. Den där är... Ruby får vara i den här. För det är till late game. Så. Och så... en till alltså. Tog inte upp alla. Nej, det blev inte så. Där. Där titanfacka. Då kör vi. Nu ska vi se så. Så då har jag det. Då behöver jag en energy grej. Då behöver jag svamp. Och gummi. Så då behöver jag två svampar och ett gummi. Gummi. Där. Förhoppningsvis nu så kan jag använda... Du, nu ska jag vara lite smart. För det tror jag kanske inte spelar så stor roll. Den är ju full, den är full. Men jag behöver byta lite batterier i vissa grejer här. Så då kanske jag kan... Så. Så. Där. Och där. Så. Och så... Stoppa in 100%iga batterier i den här. Den... Så. För då borde jag kunna... Diamant! Och grejer jag behövde. Ja, precis. För då använder jag... Då har jag fullt i batterierna. Samtidigt som jag använder de gamla... De där grejerna. Hade gjort det tan. Då har jag väl allt. Nice. Kanske... Kan jag få se? Smörjmedel var det. Hämta lite 556 då. Lite 556. Hade vi det här? Snälla. Ja, vi hade det. Nice. Nu ska vi se. Där. The Seamoth is a fast safe mode of transport, but remember that swimming is good for your glutes and endorphin levels. Nice. Hey, min lilla baby. Jag slänger en grej här. Just det. Och sen var typ batteriet där. Welcome aboard, Captain. Nu kan jag komma ner till 200 meter djup. Och sen kan jag... Fan, då kanske jag ska iväg och leta titanium.